Thank you, Madam President, dear Prime Minister of Sweden. Det svenska ordförandeskapet i det första halvåret är i allt för mycket viktigt. Särskilt med tanke på att Sverige äntligen har fått en rimlig högerregering. Gratulerar. Sverige är ett exempel i sorgligaste form på hur okontrollerad invandring kan skada livet för kommande generationer, våra barn och barnbarn. Och detta är akut för hela EU. Man kan alltid fråga Sverigedemokraterna om råd i denna fråga som länge varnat för dessa faror. Därför hoppas jag innerligt att det under Sveriges ordförandeskap kommer att läggas mer vikt vid behovet av att kontrollera Europas yttre gränser, förhindra illegal invandring och framför att stå upp för säkerheten och framtiden för Europas olika nationaliteter. Ett annat, inte mindre viktigt ämne för ordförandeskapet måste vara energipolitiken. Den svenska regeringen har redan visat sunt förnuft genom att igen börja främja kärnkraft. Men samma sunda förnuft behövs också under ordförandeskapet. Nu är det nödvändigt för EU att komma tillbaka till jorden från sin gröna revolutionsutopi som inte är realistisk vare sig ekonomisk eller för att, som det sägs, förhindra klimatförändringarna. Till sist vill jag också tacka Sverige för dess bestämda beslut att öka försvarsutgifterna mot bakgrund av Rysslands aggressivitet, vilket framför allt är viktigt för svenskarna själva, men även för Nordeuropa och Estland. Jag önskar er styrka och framgång, och förhoppningsvis kommer Sverige till viss del att kunna reparera skadan som redan har skett. Tack så mycket. Tack.